Hej, Joakim på Tura Scandinavia här. Står här med en handdesinfektionsenhet från Ojax. Gjord till exempel av Ahoy allmänna platser som butiker och ja, ställen med mycket rörelser. Fördel med denna är att den är helt fristående. Ni kan alltså hålla den stående mitt i en gång. Där kunderna både på in- och utgång har möjligheten att fixa sina händer. Och det gör man då genom att stoppa handen under. Ut kommer en spray. Man torkar av sig. Den använder ingen alkohol utan det är i hypoklorsyra samt med avioniserat sterilt vatten. Fördelen med detta är att den torkar inte ut huden på samma sätt men har exakt samma eller bättre effekt mot virus som då är handburna. För att få den här att funka så behövs ju batterier och en liten pump. Den sitter här på ovansidan. Man kan ta upp den. Och där finns det då 4 stycken dubbel-A-batterier som är uppladdningsbara. Enkelt att byta. På undersidan här nere har vi en lucka och i den finns det en stor dunk på 5 liter. Så den kan man enkelt ta ut, stoppa i en ny och se allting färdigt. Så kort och gott, där är enheten. Lätt att ta hand om. Enkel för de som sköter den, enkel att fylla på och framförallt enkelt för de som går in och ut i butiken. Det är tydligt och den går som sagt att använda från båda hållen. Det var allt för oss. Tack så mycket. Ha det fint.